Ibland så hör man folk säga att det är bra på att multitaska. Och till och med så kan det ibland vara så att man tänker att det är en bra egenskap i en arbetsplats att kunna göra såna multitasking, flera saker samtidigt. Det som dock har visat sig vara, ja, sanningen är det att vi har väldigt svårt med att multitaska. Ifall vi håller på väldigt mycket med multitasking, att göra saker samtidigt, svara på e-post, talar i telefon samtidigt som vi ska göra någonting väldigt viktigt och krävande för vår hjärna, så blir vår hjärna påverkad av det här. Och jag ska presentera en liten forskning som, och egentligen också ett litet test, så du kan hänga med på det här testet så får vi se hur det går. Så jag ska presentera alltså en forskning som är gjord av Clifford Nass från Stanford University. Och det är alltså en forskning om multitasking. Och han hade alltså 100 studerande som gjorde tre typer av test. Och det här, det var... Han hade alltså 100 studerande som gjorde tre typer av test. Halva gruppen var vana multitaskare. De, ja, kollade på film samtidigt som de kollade på Facebook. Och de här svarade i telefon samtidigt som de gör någonting annat. Och etc. Andra halvan var så kallade ovana multitaskare. Och nu ska vi ge dem, eller han gav dem då alltså uppgifter som handlar om att göra saker samtidigt. Första testet så kommer alltså här. Nu ska du bestämma, du ska kolla på den här rutan och så bestämmer du ifall du ser de röda kvadraterna röra sig och när rör de sig och när rör de sig inte. Här kommer de. Så du ska alltså kolla nu ifall de här röda kvadraterna rör sig eller ifall de inte rör sig. Okej. Ja, det var alltså första testet att kolla ifall röda kvadraterna rör sig eller inte. Test nummer två så handlar om det här. Vilka bokstäver för 1,2 gånger? Okej, sen var det test nummer tre som handlar om att man skulle bestämma så snabbt som möjligt ifall bokstaven som man ser i rutan är en konsonant eller vokal. Så. Och sen var det ännu, är siffran ett jämnt eller udda tal? Det var det här sista. Okej. Nåja, resultatet för de här testen då, så visar sig att de som sysslade ofta med att göra fler saker samtidigt så hade signifikant sämre resultat i alla de här testen. De hade svårare helt enkelt att veta vad de skulle fokusera på. I flera av de här testen så fanns det ju någonting som störde ens antingen syn eller minne. Och det hade svårt helt enkelt att sätta bort de här störande elementen. Ifall det kommer någonting som i rutan som inte hör till, så drogs deras fokus till det som de inte egentligen skulle behöva fokusera alls på. Så de som alltså var multitaskare så var sämre på att fokusera på en sak. Det här påverkar också vårt arbete ifall vi håller på väldigt mycket med att multitaska. Det påverkar vår hjärna. Inte bara för stunden utan också på längre sikt.